Ja, då är vi tillbaka. Vi har avhandlat bottenträsket, mellanskiktet och nu ska vi beta av grädden, va? Det finaste, toppskiktet, topp fyra. Ja, det är väldigt mycket roligare att prata om eventuella guldkandidater än att prata om vilka som ska få spela om och få vara kvar eller inte. Ja, det är något vi har blivit lite vana vid och hårdbevaka, om man säger så. Eller vad säger du, Bobby? Vi som håller på Linköping och Henke som håller på Brynäs. Precis. Ja, men det är kul att få vistas lite här i andra sidan av tabellen. Och som Henke säger, vinnarna, SM-guldvinnarna där framåt maj, som det förhoppningsvis blir, brukar ju hittas alltid högst upp i tabellen. Det är sällan det skräller nerifrån. Så vår topp fyra är kanske, ja, har väl med största sannolikhet. Var det HV 95 som var senast ett lag som var... Ja, de gick väl smitt in på åttonde plats och sen gick hela vägen. Ja, annars har det varit mestadels topp 4, topp 6 som har vunnit, ja. Om jag inte missminner mig. Precis. Ja, och på fjärde plats här så hittar vi förra årets vinnare, Växjö Lakers, som smög sig med lugnt och fint hela säsongen egentligen. De gjorde inga större oväsen av sig och sen stod de där till slut som vinnare för tredje gången på, vad är det, 6 år? Ja, något sånt. Något sånt. 8 år sedan, om man bara räknar bort det året, inte varit något slutspel. Ja, just det. Ja, det är imponerande. Det är roligt att vi säger att de smög med och inte gjorde så mycket väsen av sig när de kom 2 år. Ja, de vann till och med, va? Ja, de kanske tror Rögle i slutet. Jajamän. Ja, men det var ju aldrig liksom, det var ju aldrig någon supersnackis kring dem, utan det var mycket Rögle egentligen hela vägen, kombinerat med lite andra lag som, ja men Skellefteå hade någon boost där ett tag och mycket snack om Frölundas expected goals också. Det blev liksom, det kändes lite som allmänheten fick lära känna expected stats och på det sättet som gör att de gärna avfärdar den statistiken också, att ja, det där betyder ingenting. Ni ser ju på Frölunda och lite så där. Ja, lite så. Det var ju en outlier så att säga, Frölundas förra säsong. En aning, men de ska vi komma till så småningom här, för de är ju faktiskt ett av Precis. Lagen som är kvar här. Utan att spoila vart de kommer i tabellen så är de i alla fall topp 3 här på ett eller annat sätt. Men det har skett lite förändringar här. Viktor Fast la grillerna på hyllan till slut och Linköpingsbekantingen i mål som jag har glömt namnet på här nu. Källgren, ja precis. Ja. Han lämnade till Frölunda först, va? Och sen så åkte han över Atlanta. Precis, Toronto. Precis, och så de fick på med lite... Han ville inte aldrig besöka Göteborg innan han var klar för Toronto. Nej, det var snabba bud där. Men istället har de plockat in en KHL-bekanting här som Henke predikta lite snyggt. Ungefär en vecka innan han blev klar här så vad var det du skrev på Twitter och få påminna oss lite? Jag skrev i vår gruppchat att Jannis Kalnis är en typisk Evertsson-värvning. Det skulle inte förvåna mig om han hamnar där. Och det var väl precis vad han gjorde. Det tog en vecka. Sen så hade Evertsson kritat. Han såg din tweet. Ja, mycket riktigt. Och det är ju, kollar man statistiken på den här gubben så är det ju starka papper som Henke skulle sagt. Det är 3 raka år i Jokerit och innan där så var ni i Riga i KHL och det är ju i snitt 40 matcher per säsong nästan här. 35 matcher och det är fina siffror alltså. Ja, han kommer vara en väldigt bra SHL-målvakt. Adam Åhman. Lite mindre tveksam. Han var okej i Tingsryd. Varken mer eller mindre. Är det Åhman som drar ner från att landa på en 4 eller? Ja, det är Åhman som drar ner. Ja, precis. Och som ni ser här i våran ranking med stugan loggarna uppe till vänster där så är det en 3 på målvakten. Det känns väl ganska så rättvist faktiskt. Åhman har väl varit lovande länge här, va? HV hoppades länge på honom, men nu är det Växjö som får hoppas på honom istället. Och det känns ju som att är det någonstans man kan få lite lugn och ro så är det väl med den backuppsättningen och i den föreningen, va? För backuppsättningen har du rankat högt här med dina uträkningar. Det är en blytung 5 här. Ja, bäst i serien.
Den ser riktigt bra ut. Alltså det är ju Joel Persson som är topp bland backarna. Alltså han är inte etta, men alltså det är en topp 6 back i hela serien. Och sen så Koivisto, Vaino är bra backar. Arvid Lundberg som de har plockat in är bra. Herman Ertell är bra. Peter Andersson som går skadad nu är bra. Och där har du 6 backar som tillhör övre halvan av, back, av alla backar i hela serien. Det är lite kontinuitet också. Det är väl egentligen bara Arvid Lundberg som är ny. Som ska väl ersätta Melart då. Ja, Ludvig Claesson är ny också. Också. Ja, Lundberg är en trevlig värvning där. Vad tar du? Lundberg är en trevlig värvning, sa jag. Mm. Ja. Ja, men han har ju studsat som en pingisboll fram och tillbaka mellan Växjö och Skellefteå. Och landar i Växjö igen. Han hade väl någon så här sjuk statistik med SM-finaler och grejer. Att han, vart att han har varit, så han har spelat SM-final, tror jag. Ja. Kan säkert säga. Valt rätt lag. Ja, men grymt. Ja, men det är ju, jag kan hålla med om att det kan ses som den starkaste backbesättningen här i ligan. Från mitt otränade hockeyögare, eller på att säga. Den ser ju faktiskt trevlig ut. Men det är några frågetecken kring den ändå. Men många intressanta namn, och den kommer ju vara ruskigt stabil, så är det ju bara. Och är det någonting som inte skulle klicka här, så finns det säkert någon trevlig finn att plocka in och fylla upp den här backbesättningen med. Ja, Evertsson brukar ju inte tveka på att klicka iväg en slant när transferfönstret närmar sig stängning. Nej, det var så sjukt. Jag lyssnade på Fimpen och deras podd och Arla. Då hade ringde de in en Växjögubbe där. Och han sa exakt samma sak. Och efter några månader in i säsongen så vet man ju vart problemen finns. Och då täpper vi till dem som vanligt ungefär. Man bara, skönt att ha den känslan, bara hålla på ett lag, och man vet liksom att okej, funkar det inte på målvaktssidan, ja, då värvar vi en trippel A-målvakt, och funkar det inte på forwardsidan, ja, då plockar vi in 2 blytunga KL-gubbar liksom efter juluppehållet. Men det är väl lite så det blir, som vi sa, att de smyger med och så vinner serien som de gjorde förra året. Att de förstärker mycket under säsongens gång. Förra året var det väl Folin de plockade in liksom, som gjorde stabilisera defensiven något enormt. Liksom. Mm. Så. Mm. Ja, precis. Ja, forwards då? Ja. Ja, men det ser relativt ut som förra säsongen. Inte jättestora förändringar. Nej, det är väl att de fick behålla Holmberg som är väldigt trevligt, ändå. Får man väl ändå säga. Åker han över på camp och så i oktober, eller kommer han vara kvar här hela tiden? Som jag har förstått ska han vara kvar. Jag har inte läst något annat i alla fall. Nej, det var den uppfattningen jag fick också när jag lyssnade runt lite, eller på sig, men när jag har kollat runt och lyssnade på den podden då, så lät det som att han inte skulle någonstans. Nej, men annars så Det är Drury och Emil Pettersson som har försvunnit. Framförallt, va. Men Glenn Gustafsson och Olle Lycksell, det är väl de två svenska tillskotten. Och sen är det väl Nettinen där, va? Finnen. Ja. Det är precis så. Alltså forwardsidan är ju spetsig. Men det är ju 2 kedjor. Och sen så är det mycket döda tidsspelare de har. Mycket så här spelare som kan göra det bra i boxplay och som kan täcka mycket skott och ligga på rätt sida och ha tredje gubben högt och så vidare. Tydlig rollfördelning, menar du? Ja, verkligen. På lagen. Men det är ju också så här, funkar inte topp 6, då blir det ju, de har ju inte så mycket backup så att säga i jämförelse med många andra lag i toppen. Förutom värvningsplånboken då. Men det är ju rutinerade kort liksom som har klickat i många, många år. I Rosén och Gynge etc. Och så, där. Så det känns inte som de behöver vara jätteoroliga. Sådär. Ja, men de behöver ju sällan göra 4-5. De behöver ju sällan göra 4-5-6 mål också. Så att de kan, det funkar det inte framåt, då går de bara in i grind mode liksom, håller nere siffrorna och sen
Ja. Vad tycker ni om så att de inte gör så mycket mål, etc. Vad tycker ni om deras inom situationstecken tråkiga spelstil? Förstör det? Eller är det vinna som alltså, liksom, gäller? Det går väl att säga både ja och nej om, alltså både positivt och negativt om det. Men tittar man på hur deras topp 2-kedje spelar generellt, så är det ju inte särskilt defensivt. Alltså Rosén och Gynge är ju inte ute i sarghörnorna och döda tid bara, utan de spelar ju ett ganska trevligt spel i offensiv zon. Mm. Men det är ju bara det att det är svårt att vänta sig så mycket av Erik Josefsson och Emil Forslund och Ludvig Nilsson liksom. Nej. Mm. Det är väl att de gör ju inte två gubbar och... Nej, och sen det är att de aldrig bjud på spelvändningar, så det blir ju aldrig den här böljande hockeyn som det blir när Färjestad ställer upp på andra sidan. Då är det liksom, då vet man att det kommer ju vara svängdörrar fram och tillbaka. Men här vet man att det kommer bli liksom en solid, kontrollerad hockey överlag. Om de inte vaknar upp på helt fel sida omgång 36. Men överlag så är det väldigt kontrollerat, och det är inte alltid jättekul att kolla på. Du som har coachat lite hockey då, Timman, det här med olika, alltså, i tidigare säsonger så har det ju varit den här attack, alltså vinna tillbaka puck. Ja, man sätter press i alla, man sätter press i alla lägen, ja. Ja, men precis. Medans Växjö liksom hade mer det här, lite mer passiva, alltså styra, vänta ut på något sätt liksom. Ja, ja men precis. De väljer lite mer vilka lägen de ska sätta press i, exakt. Så det blir lite mer avvägningar. Går hockeyn åt det här hållet? Ja, garanterat. Efter, eftersom det är ett vinnande koncept. Nej, men det tror jag garanterat. Det är så jävla energikrävande det här att sätta press i alla lägen. Det blir så jävla jobbigt att spela. Och det var ju jättebra i början innan lagen lärde sig att försvara sig mot det. Det var ju måste ha varit extremt svårt i början där, när helt plötsligt Frölunda började sätta press över hela isen, överallt, om man liksom inte... Man var inte van vid det. Nej. Då tar man ju dåliga beslut. Men när alla lag börjar spela så, då börjar man ju träna på det. Och man vänjer sig liksom vid det. Så att det blir en helt annan vana. Så det är något sorts liksom rullande metagame även i hockey liksom. Att, ja. Vilken stil som är... Ja, exakt. Det kommer ju gå fram och tillbaka alltid liksom. Det var ju som när Djurgården körde sin torpedhockey. Men det höll ju 5-6 år. Och sen kommer nästa grej och nästa grej och nästa grej. Så det kommer ju gå fram och tillbaka och man hittar nya grejer, och när tekniken ändras inom hockeyn, allting liksom, när hockeyn blir snabbare nu, så blev det ju den typen av spel. Och ja, hur funkar det i en sån förening? Är det liksom Sam som får ta, eller ha liksom credden för det här, eller liksom Evertsson som har byggt laget, eller liksom vem är det som sätter en spelstil? Är det, måste det vara coach eller? Ja, spelidén sätter man ju som förening tillsammans med huvudtränaren. De har väl någon grundgrej. Linköping har en grundgrej. Sen när det kommer in en ny tränare så adderar han vissa saker. Men man har ju någon form av spelidé i föreningen oftast. Föreningen. Det är inte så att man bara så här, ja, nu plockar vi in den här gubben och ändrar vi allting. För man har ju som en röd tråd ner i J20-laget, J18-laget, till och med ner till U16-laget oftast. Så som vi gjorde var att vi började lite lätt i U15 till och med på slutet där, och träna på vissa små saker liksom i spelet. Och sen när man kom till U16, ja, exakt, så det blir liksom en nivå till hela vägen. Så när man är uppe i J20 sen, så ska man kunna kliva rakt in i A-laget och liksom fatta hela spelsystemet. Spännande. Ja, och så funkar de flesta mogna föreningar, kan man väl säga då. De flesta elitföreningar i alla fall, skulle jag säga. Men på tal om att ge Sam cred, så är det SHLs bästa tränare enligt dig, Henke. En fempoängare. Ja, det är ju svårt att ge det till någon annan med tanke på track record liksom. Alltså. Har ingenting att säga emot. Han har vunnit flest guld av alla aktiva tränare i SHL just nu. Mm. Han behöver ett till för att kliva upp på all time delad, tror jag. Det kan säkert stämma. Ja. Han har ju åldern till sin fördel där. Han är ju inte gammal. Det har han. Lite grann så. Kollar vi topp tre här då i poängligan, så har du simulerat fram Rosén på 49,8, Kejlo 48,3 och Gynge 41,3 här. Och det är säkra kort. De flesta hade nog faktiskt kunnat sätta den här topp trean, till skillnad från en del andra topp tre isar, eller på att säga. Nej, men det är väl inte så mycket att säga om den topp trean.
Nej. Är de friska så är det väl troligt att de hamnar där. Precis. Kollar vi speltips då, så har du ett spel på Betsson först och främst här. Som man kan hitta ja. Det, så är det specialare. Om inte... Precis. Och Växjö bästa målskytt. Så har jag spanat in en ja, den enda finnen på forwardsidan, Julius Nettinen. Han gör ju, det är ju målskytt de har värvat. Han gjorde 17 mål på 32 matcher förra säsongen i Schweiz. Och säsongen innan i liga så gjorde han 33 på 54. Ja. Och det är ju starka papper, om vi ska säga så. Ja, och han kommer inleda säsongen tillsammans med Rosén och Gynge. Ja, du ser honom. Är det Kejloff som är största utmanaren, tror du? Eller är det Gynge eller vad? Jag skulle tro att det är Gynge eller Kejloff. Alltså, det är ju någon av dem två. Ja, enligt oddsen, man får ju 2,50 på Betsson på Kejloff. Och det är ju superlågt, såklart. Men, ja. Ja, men bra argument för det här spelet. 5,5 gånger pengarna. Sitter ju säkerligen 20% av gångerna plus där, så att trevligt ja, spel. Sen har vi ett spel på Växjö vinna SM-guld också. Som vi sa här nyss, är att Växjö har ju en tendens att hitta ett par komplementspelare efter jul där någonstans, och istället för att vinna, spela att de ska vinna serien, så kan man hitta ett trevligt spel till 10 gånger pengarna på Kolbet att de vinner SM-guld. Och det är ju otroligt fint värde, får man ändå säga, för det känns ju som att ett sånt här spel ska stå in 7-8 gånger pengarna. Och det var som du sa innan där, Henke, står de med 8 gånger pengarna, och innebär det då i slutspelserien? Att de behöver 50% hela vägen. Och det känns ju ganska rimligt att de har, de kommer ju sluta på topp 4, topp 6 väldigt ofta, och ha någon form av hemmafördelar i första omgången förhoppningsvis också. Så 10 gånger pengarna, trevligt spel. Första omgången har vi ett spel också. De möter Färjestad hemma. Får man 1,90 på Bet365 här. Otroligt trevligt odds. Ja, precis. Moneyline 1,90. Och sen vet jag inte om vi ska fortsätta gå emot Färjestad. Ja, nej, men precis. Liksom 1,90 på hemmaplan med ett lag som vi anser var starkare i grunden också. Så mot ett lag som har väldigt många nya spelare, och det känns som att det kommer ta ett tag innan Färjestad har spelat ihop det där laget. Så det här känns otroligt trevligt. Jag vet att Henke sneglat lite på raka spelet här, men va? Man kan få... Ja, precis. Man kan få 2,45 på Betsson. Nej, alltså... Är två lag helt jämna, så rent historiskt på de 6 senaste säsongerna så ska de stå i runt 2,12-2,13 någonstans. Och med marginal blir det väl 2,20 ungefär. Så att, tycker man att lagen är helt jämna, så bör Växjö fortfarande vara liten favorit. Så vi gör som så, vi kastar in den också då, 2,45 på raka där. Det känns ju faktiskt dumt att hoppa över. Ja, precis. Så gillar man andra sidan så sticker Svenska Spel ut lite. Det stämmer. Man får alltså 2,12 moneyline på Svenska Spel om man vill hålla Färjestad i handen. Ja, men grymt. Då har vi avhandlat plats nummer 4 här. Då tycker vi att 18 minuter in, så att det är dags att vi hoppar vidare till nästa lag. Och på plats nummer 3, som sagt, vad hittar vi? Frölunda HC numera. De har alltid hett det, men vi slopar indianerna i namnet men inte loggan. Det händer först nästa år om jag har fattat rätt. Ja. Men vi hittar dem på en tredje plats här. Roger Rönnbergs pojkar som blev historiska förra året statistiskt sett. Eller vad säger du, Henke? Ja, de var väl, gjorde väl 24 färre mål än XG, tror jag det var. Slutade vid eller 22 eller något sånt där någonstans. Och det som var sämst tidigare var väl 6, tror jag. Ja, 6 mål ifrån XG. Ja, du ser. Ordentligt. Det är ju imponerande i sig att ha så mycket motstuds. Ja, så är det. Och det är väl en kombination av att de hade väldigt mycket otur, men också en sak som vi pratade om under hockeytors hela säsongen, att de hade ju
AAA grinders som hade högkvalitativa tredje kedjespel, höll jag på att säga. De har de här gamla trotjänarna som är extremt skickliga på det de gör, men kanske inte de skarpaste skyttarna. Utan det speglade väl sig delvis i den här statistiken. Men nu har de fyllt på med lite talang här. De har kvar stommen och fyllt på med lite goa pusselbitar. Men målvaktssidan först och främst är ju lite intressant här. När vi ögar den, får inga superbetyg utan får en tvåa här och är en av de svagaste målvaktstiderna i den här upplagan av SHL. Det är Matt Tompkins här som kikar in på ett litet hörn. Ja, Niklas Rubin är ju prick average i SHL. Verkligen prick average. Var han ändå landslagskeeper förra året? Ja, det säger väl i sig mer om målvaktskvaliteten. Om hur kvaliteten har ökat generellt. Ja, jag tror det skulle vara hård mot Garpen igen. Jag tyckte han fick för mycket skit förra året. Så. Det säger väl mer om han som tar ut laget. Trodde du skulle säga. Nej, men det var väl att de försöker ta med så många som möjligt också i de där turneringarna. Så är det. Kan inte, de tar inte med de tre bästa hela tiden. Nej, jag ser de vädrade åtta målvakter fick speltid i förra säsongen då. Ja. I landslaget. Och det är ju en hel del målvakter, såklart. Nej, och Tompkins har väl gjort okej i AHL. Det som är positivt med Tompkins är att han har blivit bättre och bättre för varje säsong. Och hade jag bara gått på förra säsongen så hade han tagits in på en topp 10 plats faktiskt. Så att där finns potential att det går uppåt faktiskt. Mm. Mest tack vare Tompkins då. Mm. Ja, nej, men det är bra. Det är alltid trevligt att ha en liten uppsida där. Och det är väl samma sak där som i Växjö till exempel, att skulle det vara strul här i Frölunda med tanke på misslyckandet förra året, så är nog inte de blyga på att plocka in en kvalitativ målvakt om det finns en på marknaden sen och spotta upp lite pengar för det. Kollar vi backsidan här då, så är det lite starkare papper. Det är en fyra och det är väl främst Folin här, va, som har tillkommit. Det är bara han, va? Mm, det är några som har blivit äldre också. Av juniorerna. Precis. Kan väl ha en större roll. Men ja Folin exakt. Som vi pratade Simon om. Simon Edvinsson får man väl ändå säga att det är ett nytillskott också från juniorleden. Ja, han gjorde han någon match förra året. Men 14. Ja, 14. Det var så eller han gjorde 14 i hockeyallsvenskan i Västerås. Ja, han kan inte ha haft många minuter. Gick som 6-7 i draften, va? Ja, precis. 6 Detroit Red Wings. Mm. Nej, han är ju extremt talangfull. Jag har inte sett så mycket av Frölunda på försäsongen, men jag har läst att han har varit bra. Första PP, va? Ryktas det. Ja. Och han kommer få spela mycket. Och det här kombination med de andra två ynglingarna, Lolinder och Filip Johansson här, gör ju att de får mycket kraft underifrån tillsammans med de lite mer rutinerade pjäserna här. Så att det är ju extremt spännande. Och Elliot var ju, han ser ut som en forward mellan oss förra året. Ja, Elliot är bra, och sen så liksom Grönlund och Ekbom är stabila. Jens Olsson vet vad du får. Alltså det är ingen, till skillnad från många andra lag, så är det ingen spelare som är riktigt, riktigt dålig i deras backuppsättning. Men de har väldigt få som är väldigt bra. Mm. Nej, precis. Nej, men en fyra känns solid. Väldigt rimligt här. Solid backlinje. Forwardsidan då, det är väl där som vi där fylls på med lite talang, kan man säga, från förra säsongen. Ryan Lash är tillbaka, Spacek in, Jakob Nilsson ja, precis, dags att studsa tillbaka efter ett misslyckande, får man ändå säga, i Färjestad förra säsongen. Man har sett ganska bra ut på försäsongen, Wanka. Gjort lite strut och så vidare. Det har sett riktigt bra ut faktiskt att få spela powerplay och popminuter också. Så att det kan nog bli väldigt bra faktiskt. Ja,
Alltså i hans misslyckande förra året så gjorde han ändå 13 baljer. Mm. Det är ett hyggligt misslyckande ändå. Då har man ändå rätt höga förväntningar på honom. Mål per match. Ja, det är så. Eller något. Sen att de släppte 7, det var en annan sak. Nej, men annars så är det ju intressant med ynglingarna här också. De har ju en väldigt stark juniorverksamhet för Ölunda. Och Carl Henriksson är ju vass. Söderblom, ett år äldre också. 108 pannor, han såg ju riktigt tung ut och möta redan förra året. Runt sargerna där. Johan Sundström kanske kan studsa tillbaka. Eller studsa tillbaka, men jag tycker ändå att... Han var rätt hyfsad förra säsongen. Ja, exakt. Han tog faktiskt ett steg tillbaka förra säsongen, men det finns fan mer i honom alltså. Nu får jag svära lite här. Det finns mer i honom. Det bara ska vara så. Det kändes som när han lämnade Frölunda där, då liksom the sky is the limit kändes det lite som. Och sen var det lite mellanmjölk när han kom hem, även om han har gjort okej med poäng, så har man ju högre förväntningar på honom. Man ska liksom inte vara en 0,6-0,7 poängspelare, utan man vill ju ha en pinne per match på en sån talangfull gubbe helst. Men ja, det känns eller hoppfullt i det här laget, måste jag säga. Det är många som har snackat ner för Frölunda, och som du sa innan här, Henke, är Rogga Rönnbergs sista resa med gänget och så vidare, men nej, det är fan positivt att vara där alltså. Så riktigt bra. Som avfärdar förra säsongen att spelarna har tröttnat på Rönnbergs röst och så vidare och så vidare. Men ja, som sagt, det känns som Rönnberg har väl de två mest lojala, alltså Friberg, Lundqvist, det är väl ingen som har tröttnat där på den, i den relationen alltså. Nej, alltså jag köper inte det alls. Det är snacket. Men det känns som de har täppt igen de luckorna som saknades från förra året. Alltså ett uselt powerplay lär man inte ha i år. Med Ryan Lash framförallt, och Spacek ska vara en liten trollgubbe också. Liksom. Ja, han har gjort en hel del mål också, Spacek. Ja, och det är lite där de saknar förra året. Alltså kvalitativa avslutare. Och där har de ju höjt ribban ett par snäpp, så att plus att de är kvalitativa framspelare, men framförallt Ryan Lash också, så att det kommer att skapas bättre lägen för de medelmåttiga avslutarna också. Men en sån gubbe som Lash gör 50 poäng själv, och sen så liksom sprider han ju ut en 10-15 med de man spelar med också. Liksom. Att de höjer sig. Ja, precis. Ja, och så kanske en sån gubbe som Mursak också, han kanske får lite lättare motstånd också, han hamnar i lägre ner i kedjan och så vidare, så allt faller mer på plats liksom. Lite som, det blir en dålig jämförelse, men lite som Leksand var förra året. De fick in en första femma och sen plötsligt så blev Sack i andra center istället för första center, och liksom allt bara föll på plats och så blev det bra liksom. Ja. Man får en mer rätt minuter liksom till rätt spelare. Ja, exakt. Ja, rätt precis. Minuter, rätt motstånd, allting. Liksom, så bara blir det bra. Så att, ja, här finns det förhoppningar. Spännande lag. Ja, topp tre har vi här då. I grafiken som ni ser här så är det Ryan Lash som ska göra 51,8 enligt simuleringarna här då, genomsnitt. Patrik Karlsson får stå och panga på sin högersida i vanlig ordning i powerplay förhoppningsvis då. 36,7 poäng, och Friberg tickar in på 33 poäng. Ja, det är väl inte jättekonstigt. Här kanske man vill upp Jakob Nilsson eller Spacek också, att det är lite tidigare säsonger som sagt som vi pratat om. Så, men Lash är väl ohotad etta så att säga, men sen finns det väl lite bubblar där som man kan gå emot Henkes modell lite så fall. Ja, det handlar ju lite om vem som kommer spela med Lash. Det blir ju lite så. Och det... När jag gjorde simuleringen så hade vi ju ingen... Då flyttade de runt lite mycket i början av säsongen, så det var svårt att identifiera vem som ska spela med vem i slutändan. Ja. Det blir intressant. Där får man hålla lite utkik när man tar ut sitt Dreamteam-lag sen. Om man inte råd med Lash, då får man kolla vem man spelar med helt enkelt. Speltipsmässigt då, så har vi hittat två spel här egentligen. Det var ett head-to-head-spel, Henke. Ja, vi fortsätter ju gå emot Färjestad som vi tycker är överskattade, speciellt av marknaden så att säga. Och det finns att Frölunda kommer före Färjestad till 2,07 på Betsson, och att de ska göra det mer än 50% av gångerna. Det känns solitt. Ja, verkligen.
verkligen. Vi vill väl ha oddsen tvärtom här, att det är Frölunda som ska vara favoriter. Ja. Så då tackar vi och tar emot när det bjuds över dubbla degen. Exakt, exakt. Och sen har vi kikat in lite på godbitar på Betsson också. Det är dumt att inte ta del av dem när de finns, så att säga. Och där är lite sådana kryddspel. Man kan inte spela hur mycket pengar som helst på det här, men någon hundralapp. Lite bjudåt, så att säga. Ja, exakt, exakt. Det är mer roliga spel det här. Och med tanke på Jakob Nilsson sätter ut på försäsongen, att då få 3 gånger pengarna på över 16,5 mål här känns ju ganska trevligt. Jag vet inte vad din statistik säger här, Henke. Vad har honom landat in på ungefär? 14-15 mål ungefär. Men det är ju utan PP-tid med Lash. Mm, exakt. Då tickar det ju upp lite, och att han ska göra det 1-3 känns absolut troligt. Mm. Nej, men den tar vi. Den tar vi, sa polisen. Exakt. Nej, men jag tycker vi känner oss nöjda med Frölunda. Det är positiva vibbar. De kan känna sig trygga i Göteborg med att de kommer ta sig lugnt och fint till slutspel. Troligtvis en topp 4 här. Behöver inte fundera på att spela några play-in mot Djurgården som förra året. Utan, nej, det här blir bra. Vi gör som så hoppar vi vidare till plats nummer 2 på listan. Finalisten från förra året, Rögle BK. Här har vi en målvaktsduo som ska få bekänna färg. De har en trea här. Det är Rifalk som var fin förra året, och supertalangen får man ändå kalla honom för, Kalle Klang. Han har jag coachat väldigt mycket mot. Han har ju stått i Rögle hela vägen upp. Han står i Skånes TV-pucklag och så vidare. Och han hade väl ganska bra säsong förra året, va? Jag har inte kollat hans statistik, men för mig att han spelade i Allsvenskan, va? Ja, precis. Han fick ju guldgallret, så det får man väl säga att det var en bra säsong. Blev vald till bästa junior i Allsvenskan, får väl ses som en bra säsong. Ja, jäklar då. Jag ser nu 92% och 95% i kvalet. Jättefin målvakt, absolut. Det är ju han som drar ner det, men det handlar ju om att juniortiden inte ger så mycket i modellen, just för att det är så stor skillnad på målvaktssidan mellan junior och senior. Så att här finns det uppsida. Sen så tycker jag att Rifalk är kanske den mest spännande målvakten i SHL. Han spelar ju på ett annorlunda sätt jämfört med många andra. Han använder klubban mycket, mycket mer än egentligen de andra målvakterna tillsammans. Och det finns många exempel i NHL där folk har varit så här, spelar lag olika bra beroende på vilken målvakt som står, beroende på hur mycket chanser de släpper till och så vidare. Men det är en sajt som har sysslat med målvakt, som sysslar med utbildning av målvakter och så vidare, som har kommit fram till att den stora skillnaden är spelet med klubban. Förra säsongen Nedeljkovic i Carolina, han hade mycket lägre XG än sina kompanjoner, men han spelade också pucken 25% mer än dem. Aha. Jack Campbell i Toronto, samma sak. Sjestjärkin i New York, samma sak. Så försvarsspelet blir enklare och det blir lättare att komma ur zon om målvakten går ut och stoppar pucken mycket mer. Ja, okej, jag fattar. Så att man ska inte stirra sig totalt blind på räddningsprocent och sådana saker, utan det finns en faktor till på målvaktssidan. Ja, men just det där, du stoppar pucken, du spelar ut den till en försvarare som helt plötsligt kan vara rättvänd och inte åka ner med ryggen emot banan, så att säga. Ja. Ansiktet in i sargen, det är mycket svårare att pressa ett lag som kan spela sig ur de situationerna snabbare. Ja, precis. Men nu i år så får vi samma sak som NHL, va? Vi har en trapezoid, eller i bak där som målvakten inte får götta sig kring. I sarghörnorna, så att säga. Mm. Vilket i svensk hockey inte kommer förändra särskilt mycket. Nej. Alls. Tror jag inte. Nej, men det är i alla fall en förändring som ni kommer att se sen. Precis. När ni börjar kolla på SHL-hockeyn här, att det ska amerikaniseras lite, eller man vill väl närma sig så att man har samma regler. Samma regler, ja, precis, för att förenkla
saker och ting. När det är internationella saker och när folk går från den ena ligan till den andra ligan. Och det är bra. Mm. Ja, kollar vi backar då så... ja, jag vet inte medelbra om man ska säga... Också. Ja, exakt. Det är ju tunga tapp på backsidan ja. Sen förra säsongen. Det är väl med Moritz Seider som kom in och var kanon. Niklas Hansson och Gällinas är sista. Och Laleggia. Väl egentligen... nu glömde ni det viktigaste. Ja. Men... ja, ni kanske tar honom på forward sen. Precis. Nej, men det är väl bara ersätts med Tony Sund har väl tänkt och, som och första back. McKiernan. Halv hälften irländare, hälften amerikan. Det måste vara första irländaren i SHL, vad jag vet i alla fall. Ja, men vad fan, hade inte Växjö då innan det blev fritt? Hade inte de så här Liam Reddox eller något sånt som... Jo, han var nordirländare va? Ja, det är mycket möjligt. Men om jag inte de hade ju en massa så här som fick leta bakåt i leden så att säga, i generationsleden. Ja, du menar, men när det fanns den här Max fyra nordamerikaner ja, som fick vara utanför EU eller vad då? Ja, eller var kreativ. Nej, men annars är vi William Wallinder som är en spännande ung produkt där som kommer från Modo. Ja, sen kan jag ju säga att Eke Ståhl Jonsson är ju en Corsi darling. Han är väldigt bra på att hamna på rätt sida av isen, så att säga. Okej. Okay. Mm. Och det är ju en spelare som man absolut inte tänker som en sån spelare. Men sen har jag inte kollat på exakt hur skyddade minuter han har. Men han har väldigt fina Corsi-siffror. Ja, det är värt att hålla lite utkik på. För de som inte har koll på vad Corsi är då, Henke? Det är ju att han är inne på fler. Corsi räknar ju hur många avslut framåt du är inne på versus hur många avslut bakåt du är inne på. Och då är det ju alla typer av avslut utanför stolpe, ribba och i blockade skott. Så generellt sett så skapas det mer målchanser framåt när han är på isen än bakåt då. Ja, forwardsidan då, den ser ju aningen trevligare ut får man ändå säga då än backsidan. Då penslas på en fyra här. Vilket är det näst bästa betyget egentligen av alla lag då? Det är på fyra va? Och sen... Nej, alltså vad ska man säga? Everberg, Bristedt, Brithén, Tambellini. Ren klass, faktiskt. Eller? Ja, det är ju en handfull landslagsgubbar där, får man väl ändå säga. Om vi räknar, kanske inte VM-turneringar, men de här... Skola Trofell att få dra in här. Nu ska vi inte börja prata om Brynäs, men de här landslagsturneringarna som går under säsongen i alla fall, så kommer det vara en 5-6 gubbar de här som kommer få spela i dem då, så så lägg till liksom, de har ju mycket spelare. Anton Bengtsson är ju också bra liksom. Och Ludvig Larsson, Ståhl Lyrenäs, Lantto. Jag tänkte precis fråga lite om de här spelarna som kom från Hockeyallsvenskan, eftersom det är lite din specialitet, Henke. Vad tror du Ståhl Lyrenäs och Ludvig Larsson kan åstadkomma, så att säga? De var ju nästan, båda var väl en poäng per match ungefär i Hockeyallsvenskan förra året. Ja, då är alltså direkt översatt så blir det ju en halv poäng per match. Och får du 25-26 poäng på dem så är det ju kanonium. Ja, det är ju ganska bra. Ja, men där kommer de kommer aldrig landa in där, för att de kommer ju inte få powerplay-tid i den här tunna line-upen liksom. Eller? Nej, det beror lite på. Alltså, det är ju jättesvårt att säga med tanke på hur... Man vet ju inte hur många matcher respektive spelare spelar. Nej, precis. Nej, men jag tänker på en halv peng per match. Det måste väl ändå vara medräknat med att man har någon form av chans att få spela lite powerplay och grejer då, med de här toppgubbarna, så att... Och det känns ju som att det blir kanske svårt i den här, för det är många fina. Ja, jag har faktiskt inte sett en enda match med Rögle i... Jag såg dem lite i COL där när de vände och vann med 3-2 sista 2 minuterna. Det var lite spännande. Men annars inte heller sett så jättemycket av dem. Det jag tänkte höra, eller då Leon Bristedt då, som hade såna problem långt efter sjukdom, så hade han ju alltså covid sviter och bara kunde spela en 8-10 minuter på match. Då antar jag att du inte har koll på om han har kommit tillbaka fullt ut, så att säga. För det är ju sparkapital om något. Det bör han väl ha gjort för det här laget, måste man tycka. Man kan väl hoppas det i alla fall. Ja,
För hans egen skull och, ja, och ja, men för exakt. Vi som ska sitta bredvid och titta. Ja. Han är rolig att kolla på. Ja, men annars då så är det väl egentligen Kelleher och Lantossi. Jag kan inte uttala det namnet exakt, tror jag inte. Lantossi. Det är väl Lantossi som är den tyngsta. Ja. Det tyngsta förvärvet på förra sidan, men även Kelleher som har haft två fina precis. Säsonger där. Får man ju se som riktigt fina. Jag tycker fina det är kul att se Keller i ett bättre lag. I Oskarshamn så liksom försvann han ju, tycker jag. Stundtals hela matcher och sådär, men det kan ju vara mycket. Alltså, om man spelar ett lag som mer spelar försvarszonen, anfallszon, så blir det väl lätt att en sån gubbe försvinner. Så det ska bli kul att se i ett bättre lag, så att säga. Han får, ja, det är, väl också, det är väl också minuterna som kan bli ett problem där. Mm. Alltså i Oskarshamn så spelade var han i första linan, han spelade PP i första uppställningen och så vidare. Ja, men det är, även om det kanske inte är första, PP kommer han ju spela även här. Ja, PP kommer att styra kanske ett andra powerplay. Men, nej, men en andra uppställning gör ju 45 sekunder kanske i PP istället för 1:15. Ja, men det här är en högklassig forwardsuppsättning får man ändå säga. Och kollar man topp 3 här så är det Britén på 51,9, Tambellini 47,1 och Kelleher, sen heter vi på 36,8 enligt simuleringarna. Det är ju, vad ska man säga, att de har ju, de nyförvärven de har gjort är ju egentligen hockeyallsvenska värvningar förutom Lantosi på forwardsidan. Mm. Och Kelleher då, men det är väl Lantosi som kan knipa in där, Eberberg kanske också, en Bristet kanske. Ja, Bristet har väl ja, det handlar väl lite om hur mycket han spelar. Ja, men det är ju många poäng de har tappat, alltså dels Sar och Ryfors från förra året, så det är ju lite poäng som ska täckas upp, men Britén hela säsongen, ja, det ser spännande. Ja, ja, verkligen. Har vi några spel då att bjuda på? Ja, det vet jag att vi har. Och det är ett av dem här på Svenska Spel, va? Ja, vi fortsätter. Vi går emot Färjestad hela vägen innan. Nej, men här är också ett sånt där. Vi får över 2 gånger pengarna på att Rögle ska komma före Färjestad i slutändan. Men alltså, har Svenska Spel sett Rögles lag, eller? De har stirrat sig blinda på Färjestads anfall. Måste vara så. Ja, precis. De har sett Färjestads forwardsida. Sen åker de inte kolla med. Det är dubbla degen med, som du brukar säga, Bobby. Dubbla degen. Precis. Mer än dubbla degen. Jajamän. Ja, men den är fin är den. Sen hade du något spel på Betsson också, Henke. Jajamän, jag har plockat Tambellini under 45,5 poäng. Och här har vi precis visat att han ska göra 47 poäng. Jag säger, du går emot din egen hemmamästrade modell. Nej, men det handlar ju om hans möjligheter att spela 52 matcher också. Ja, det ska man säga. Modellen är ju räknat att de spelar 52 matcher. Precis. Han missar generellt, om man kollar på de tre senaste säsongerna, ungefär mellan 10-15% av matcher. Eller han missar mellan 10-15 matcher per säsong. Mm. Men den på Betsson där, då måste han spela 40. Han måste spela 40. Precis. Så se till att missa 12 matcher. Jag skulle säga det räcker med hållet. Det räcker med att han missat 2 matcher ungefär, så hamnar vi under 45,5 poäng. Ja, och det är rätt rimligt antagande att man gör det. Precis. Ja, nej, men grymt. Bra genomgång av Rögle här. Också bra pepp i Rögle där såklart. Om vi rankade som 2 så ska det ju vara lite hype där. De kan nog göra om det de gjorde förra året och gå långt i ett slutspel. Vi bockar av den och så hoppar vi vidare till de som vi har längst upp i tabellen här. Och som ni kanske har kunnat räkna ut här så är det Luleå som toppar tabellen enligt Henkes simuleringar här.
Bulan sa ju det när de åkte ut förra året. Han var lite sur och butter. Han sa att vi har tagit ekonomiskt ansvar. Vi har inte öppnat plånboken till max. Han sa väl mer eller mindre att jag har inte haft ett bra lag att förfoga över. Men nästa säsong, då blir det andra bullar. Och det får man väl ändå säga på många sätt att de har fyllt på lite spännande namn här. Ja, det kan man lugnt säga. Det börjar väl egentligen med att de fyller på med Lassinantti här i slutet av förra säsongen. Det får man nästan se som en värvning till den här säsongen, även om de fick bonusen med att ha honom i slutet här och slutspelet. Och, nyligen opererad enligt Elite Prospect. Han var ingrepp i knät, tror jag. Men de har ju en hygglig backup som gjorde det bra redan förra året. I Jesper Wallstedt, unga. Ja. Så det målvaktsbiten är det väl inga större problem med. Nej. Och de här måste då ha målvaktsparet som låg närmast. Ja, det här är näst, det här är, precis, det här är näst bästa målvaktsuppsättningen i serien. Och det finns väl egentligen inte så mycket att säga om dem. Nej. Jag tror inte det är två riktigt bra målvakter. Ja, exakt. Ja, men det blir spännande att se nu om man kan fortsätta att ta kliv Wallstedt här. Nu får han lite konkurrens, får man säga, från Kalle Klang här, som också 0-2 kommer upp i Rögle. Det blir spännande att följa alla de här unga målvakterna. Det har varit lite stående tema sista åren här. Även heter han Söder... Vad heter han? Söderblom. Söderblom heter Söderblom. Han, just det. Tänkte på Elmer, jag tänkte fan, man har blandat ihop efternamnen. Söderblom. De är bröder, så att det är inte så svårt. Nej, precis. De har samma efternamn. Ja, precis. Det blir lätt så då. Ja, nej, men fin målvaktssida. Hade det inte varit för Malmös målvaktssida så hade de varit detta helt enkelt. Precis. Hade inte varit för Alsenfelt här. Ja, exakt. Men Marmelin har ju varit fin på försäsongen. Ja. Vänta, ska du se. Backsidan då. Det här är en stabil fyra också. Och det är väl ett fett utropstecken får man väl säga att de lyckades knyta till sig Julius Honka. Du var helt till dig när de signade honom. Ja, nu tar du i. Jo, ja, men det var det var som en studsboll mellan taken. Jag ska få se Julius Honka 52 matcher i år. Och... Alltså... Hade de värvat Julius Honka för två säsonger sen så hade det varit ännu mer. Men han har ju gått ner sig lite i senaste säsongerna. Men alltså, det finns ju potential. Absolut. Och den här backsidan är näst bäst i serien efter Växjös. Och det är också så här, det är ingen... Jag vet inte riktigt vad den svaga länken ska vara. Nej, nere, alltså det är ju riktigt... Vi är nere på sjunde backen som är så här, nej, den är kanske inte jättebra. Nej, men det är ju riktigt... Men, är det? Det är ju riktigt, förutom Erik Gustafsson då, Honka, så är det ju riktigt beige gubbar då. Det är Styrman, Sondell, Schelin, Engsund. Alltså det är ju liksom så här... Sondell är också en Corsi darling. Alltså? Ja, jättefin Corsi. Rakt igenom hela karriären. Alltså jättefin på det. Ta röd och sen dumpa mot kassan. Ja, det räknas ju inte som avslut i Corsi. Ta blå då. Ta blå och sen dumpa på kassan. Nej, alltså... Med Erik Gustafsson så har man ju... Alltså man har ju så mycket täckt. Alltså han får spela 24 minuter tror jag han spelar förra säsongen per match. Mm. Alltså det är ju snudd på halva matchen. Varje match liksom. Mm. Nu... Nej, och då gjorde han ändå lite sämre säsong förra säsongen och gjorde ändå 32 pinnar och spelade 24 minuter på match liksom. Det är intressant att man har sagt att kan han studsa tillbaka. Han har ju inte gjort en dålig säsong. Nej. Alltså han är marginellt sämre än säsongen innan sett till statistiken. Så att typ, och det är roligt att vi har satt den ribban på honom. Ja. Det är ju jämnt poängmässigt, men han har 27-32-32 här sista tre säsongerna. Så. Sen så plockade de in, hämtade de tillbaka Kim Johansson också från Hockeyallsvenskan. Och det är en back som är väldigt fin på blå linjen att titta på. Faktiskt, det kan jag också rekommendera folk att hålla utkik på. Han är
bra på att hitta puckar igenom tjocka försvar så att säga. Och tvekar inte på att använda sitt skott. Ja, men det är intressant. Grymt. Ändå. Äntligen att man får höra den beskrivningen om en leftback också. Det brukar oftast vara rightbackar, det är Klingberg och Erik Karlsson och grejer. Ja. Ja, det gillar vi att höra. Forwardsformationen här då, otroligt fin. Fem stjärnor rakt upp och ner. Är det för att de har plockat in Vilmos Skallo? Ja, bland annat. Faktiskt. Alla bidrar. 38 poäng på 55 matcher i liga förra säsongen. Ja, det är fan sjukt. Den såg man inte komma för några år sedan. Ganska bra papper och säsongen innan så gjorde han 42 så att på 53. Ja, han har haft så att det finns en offensiv uppsida på Gallo, absolut. Jag tror inte vi ska ironisera den värvningen. Nej, det är ju otroligt vad han har gjort. Jag menar, sen han lämnade Linköping och sen hamnade i Timrå och gnuggade lite allsvenskan. Jag tänkte, det är perfekt nivå för honom, tänkte man. Hockey allsvenskan, där kan han ticka på 7-8 säsonger och sen är det bra. Och sen nu helt plötsligt så ska han vara med och vinna SM-guld med Luleå. Det är kul, men det är en jäkla glad och trevlig kille också, så att det är väl värt. Det är en väldigt fin och de har ju värvat väldigt bra spelare, alltså Kinnimin, en duktig, habil, han kommer ju få spela med Omar tydligen också, så att det lär väl bli ett och annat poäng. Då vill man ju inte ta matchstraff. Nej, lite så vill man fan vara kvar. Exakt. Och Fröberg. Jonas Ratsk är också intressant. Fröberg är bra. Ja. Komarek är fin. Ja, herregud. Det ser bra ut. Komarek, man glömmer nästan bort jävla mycket poäng han gjorde. Powerplay-specialist vart han väl utnämnd till. Han gjorde väl ja, det var helt sjukt när han inte fick spela i 5-5 där ett tag i Malmö. Det var ju helt bizarrt. Helt bizarrt. Ja. Vad håller de på med liksom? Ja, och sen har de ju stabila spelare, alltså Einar Emanuelsson, Jack Connelly, Isak Brännström, Tyrväinen ska vi absolut inte skoja bort. Nej, men Brännström kommer på Brännström finns det mycket uppsida. Han är ju supertalangfull liksom, men han har sakta men säkert han blivit lite bättre, lite poängrikare liksom. Det känns ju ändå som nu ska det liksom bara ta ett förbannat jävla kliv till och kliva över den här 30-poängströskeln. Liksom. Det är bara det man går och väntar på den gubben. Ja. Och sen Connelly kommer ju, som Bobby var på väg att säga, där han kommer ju först i november. Ja, just det. På grund av skattetekniska skäl. De öppnar plånboken, men inte fullt ut. Det behöver de visserligen kanske inte göra. Nej. De kommer vara med i toppen där ändå, med eller utan Connelly första omgångarna. Det är nog bra att spara de pengarna som man kan fylla på sen inför slutspelet istället. Ja, om det skulle behövas. Ja, exakt. Det är väl snarare det. Vad fan ska de plocka in för något? Nej. Är det en ny sjunde back? Ja, kanske. Kanske. Nej, det här ser ruggigt stabilt ut faktiskt. Ja, kollar vi topp 3 här då i poängligan så är det ju Omark på 45,7. Ganska lågt ändå om man jämför med Brittien och Lash och lite andra gubbar här i toppskiktet. Sen har vi Erik Gustafsson på 32 poäng igen. Fröberg 31 poäng. Nu ska du få fortsätta din tanke, Omark. Ja, nej. Det är ju att när man har varit från Schweiz tidigare så är det väl att 0,8 någonting. Ungefär. Problemet är ju att det är så många internationella värvningar där, så att säga. Ja. Och inte så många vi värvar hem värvningar. Så att det ska egentligen upp lite omarksiffror. Du menar att det tar det är lite svårare för de utländska förvärven att akklimatisera sig i SHL och... Precis. Ja, precis. Ja, men det låter logiskt. Så att han ska väl upp bland Brittén och Lars egentligen. En poäng per match snitt. Ja. Precis. Och här finns ju många bubblar också som mycket väl skulle kunna slås in på en topp 3-lista också. Det är som sagt var många trevliga namn. Mm.
Så att det är ju också så här, vem får spela med vem? Hur länge får den spela med den? Hur ja, långt tålar vi behöver det känns, ju, det känns ju som att det skulle kunna vara som så att nu summerar säsongen så är det så här 8 gubbar som har över 30 poäng i Luleå. Typ. Absolut, alltså det är så här. Det beror ju helt på vilka som spelar med Omark, vilka som får spela i powerplay, vilka som, alltså, för säsongen vilka som är friska och så vidare. Ja. Omark, Kinnemin har gått mycket ihop, va? Ja, så att Kinnemin lär väl landa runt 30 poäng i alla fall. Ja, kollar vi på spelen här då så är väl mest intressanta egentligen alltid när man går igenom en sån här försäsongstabell, vilka vinner SM-guld? Och det är ju, ja, i vår mening så är väl det här de favoriterna till att vinna SM-guld och man kan få 9 gånger pengarna på bettar där att Luleå gör det. Det är ett högt odds. Ja, som sagt, vi sa innan att för 8 gånger så behöver de ha 50% hela vägen. Mm. Och självklart när vi rankar dem övers så skulle ju de vara favoriter i alla led. Mm. Ja. Förutsatt att de får hemma plans för det hela vägen. Ja, precis. Så att det borde inte vara Färjestad som står i 4,5 gånger pengarna utan det borde vara Luleå som kanske står i 5,5 gånger pengarna. Ja, där någonstans. Men det är som sagt, det är jättesvårt att förutspå så man vill väl ha lite marginal också. Ja. Ja, exakt. Det har man har ju sett många gånger att man har trott att ett lag ska vara superbra och sen har det inte klickat. Nej, så är det ju. Men 9 gånger pengarna här är ju kanske det bästa spelet att hålla på att säga. Det är väl för att det är högt rent oddsmässigt som det känns jävla smarrigt. Det finns säkert bättre spel vi har gått igenom de här programmen till lägre odds rent procentuellt. Men 9 gånger pengarna här är ju riktigt nice i alla fall. Ja. Men vad vore inte en genomgång av ett lag utan ett spel mot Färjestad. I alla fall en topp ett topplag. Nej men här är likadant, alltså Luleå är bättre än Färjestad i alla parametrar. Mm. Rakt igenom. Så här är att, de ju faktiskt i alla fall favoriter men inte speciellt stora. Ja, inte med marginalen. Men de Nej. Är ju jämnt värderade. Ja, precis. Jag tycker ju att Luleå ska vara favoriter, klara favoriter mot Färjestad. Ja, det alltså, är helt galet. Vi pratar 1,75 i alla fall. Ja, ja det är Färjestad står faktiskt 1,90 här om man säger dem med marginalerna på Kolbett. Ja, och de här headspelen är ju alltså grundserien vi pratar om. Precis, då. Ja. Precis. Yes. Det är bara grundserien. Längst upp i tabellen. Ja. Och sen har vi varit inne och rotat lite igen i godbitarna där på Betsson. Exakt, och godbitar. Den, det är riktigt högt odds, men den är ju extremt fin om man funderar lite på den. Ja, 2 senaste ju säsongerna har den gjort 32 poäng. Bara det. Och då får vi alltså 50 gånger pengarna på att hur ska man tänka när man räknar på det här då, Bobby? Du hade en liten teori här innan. Ja, men om man tänker så här att han bryter 2 ben i första matchen och inte kommer spela mer resten av säsongen så kommer han, så om man gör mellan 0 och 50 poäng så är liksom ja, oddset 50 gånger om man räknar lite lätt. Sen är det ju mer troligt att han hamnar inom vissa intervall. Så där har man ju liksom den stora spreaden så är ju varje resultat 1 på 50 och vi får 50 gånger degen. Med sannolikhet så kommer han ju landa någonstans mellan, om man ska ha ett ganska brett spektra, så ja men 20 och 40 poäng. Mm. Och då har vi ju liksom bara, ja, 20 olika utgångar där och då få 50 gånger pengarna istället är ju extremt fint. Det är ju såklart ett väldigt högvariansspel men ja, rätt så roligt ändå. Ja, verkligen. Och sitta där i omgång 51 och så måste han göra 3 pinnar till, då kan det vara rätt kul att kolla på Luleå ändå. Ja, exakt. Nej, men rimligt odds på den här kanske kan jag tänka mig runt 20 gånger pengarna eller någonting. Ja, precis. Ja, egentligen kanske nästan lägre än så där. Jag tog ju den 20-40, ja, men säg 15-18 med pengar och lägg på att spelbolaget oftast har lite marginal på sina spel och ofta sådana högåt så är det ju, det är riktigt fin. Ja. Så troligtvis får man väl inte in några jättesummor och det är ju ett högvariansspel, man kanske inte ska satsa några jättesummor också, men stoppa in en liten 100-lapp där och sitta och njut av säsongen. Alltså, han landar ju på 31,8 poäng i snitt, så att Hoppas att det avrundas uppåt då.
Nej, men den är lite rolig. Det känns som de har räknat lite fel där, men det tar vi. Precis. Ja, det var våran genomgång från lag 14 hela vägen upp till lag 1. Och för att summera speltipsen i det här avsnittet så ser ni i plattan här nu att vi hade 4 speltips på Växjö. Det var Nettinen vinna interna skytteligan till 5,50 gånger pengarna. Växjö, både moneyline och fulltime. Första matcherna mot Färjestad premiären. Spelen hittar ni inne på Bet365 och Betsson. Växjö vinner SM-guld 10 gånger pengarna. Och på Frölunda hade vi head-to-head mot Färjestad 2,07. Jakob Nilsson över 16,5 balja till 3 gånger degen. Rögle head-to-head mot Färjestad 2,02. Tambellini under 45,5 poäng 1,74. Och på Luleå till sist här har vi SM-guld 9 gånger degen på Betthard. Före Färjestad tabellen till 1,95. Och sen Erik Gustafsson landar in på exakt 32 poäng till 50 gånger degen. Och för att summera sluttabellen här så ser ni i grafiken här att vi har Oskarshamn i botten hela vägen upp till Luleå i toppen. Och det är så det är sagt. Och ser ni mer av nästa torsdag blir det då när ni ser det här. Den 16 blir det, va? Jajamän. Då drar vi igång på Twitch ändå med Hockey Torsdag. Vi kör genomgång 1,5 timme innan, bygger lite om streamsystem, kommer med goda speltips. Och förra året så gick det ganska bra på spelarna. Jag tror vi hade, var det en 12-13% avkastning tror jag på spelen. Det var ju... Jag tror det är för lågt. Det var ännu högre. Jag tror vi hade ännu högre. Jag tror vi hade över 20. Ja, det är jag som har gått på sommarledigt. Alltså, ja, precis. Alltså ska vi vara snälla så slaktade vi ju. Ja. Om vi inte skulle överdriva. Ja, det var faktiskt helt... Det gick bra. Kan även utlova lite quiz också som vanligt. Ja. Se vad vi tar på för roligt i år. Jag kan faktiskt göra så här. Jag slänger in den i bild här lite snyggt. Så får vi skryta lite. Här har vi faktiskt spreadsheetet. Och det var 121%. Alltså 21,4% avkastning på 201 spel som vi lade under en... 15 veckor ungefär som vi streamade. Så fast med säkerhetsbältena laddar på nu så njuter vi av första omgången av SHL här den 11 september. Och sen så syns vi igen torsdag den 16 september på Twitch helt enkelt. Ha det gött allesammans. Ha det bra. Ciao.